Nu hastar vi vidare. Hur utvecklar vi en lönsam och hållbar jaktturism? Kommer nu som punkt. Och först upp är Fredrik Myhr. Välkommen upp på scenen. Du är ägare och VD för bolaget Exclusive Adventures och du håller till i nordvästra Värmland, Valsjöbyn. Men inte Värmland. Nej, men vad säger jag? Jämtland Jämtland. förstås. Ja. Ja, jag säger en sak, tänker man här. Jämtland, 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 Jämt och Standut, som vi säger exakt. Valsjöbyn där Peter Stormare var och spelade in filmen. Varg. Precis. Ja, du har kanske svaret på frågan. Hur utvecklar vi en lönsam och hållbar jaktturism? Du får ungefär en kvart på dig. Varsågod. Ja, tack. Det är väldigt inte. Tack för att jag fick komma förresten. Och jag kom från 27 grader och en meter snö i morse, så att jag tror inte jag skulle gråta utav kylan i Skåne, Janne. Fantastiskt att komma hit och det känns spännande att vara med i detta forumet, för jag är skogsägare i nordvästra Jämtland, bor precis på norska gränsen. Jag är jägare. Mamma har Sveriges högst belägna fäbodvall med lösdrift. Jag har bara samiska kompisar, jag har samiskt blod, jag jobbar med rennäringen. Det här blir spännande i eftermiddag, tror jag, för mig. Jag kan inte vargen, det är det enda jag inte kan och vill inte uttala mig om. Men annars så kan jag väldigt mycket om våra andra rovdjur och de problem och de möjligheter som finns. Valsjöbyn ligger 10 mil norr om Åre. 8 personer bor i den här lilla fjällbyn. En tredjedel är norskar, en tredjedel är samer och sen är det fjällbönder. Vi har knappt några vägar, vi har dåligt med telefonnät. Vi har fantastiskt mycket orörd natur och jag jagar själv på 23 000 hektar. Det finns oändliga möjligheter och jag startade för 19 år sedan med mitt företag med att guida några smålänningar som bytte lite snickeri mot jakt. Idag en helt annan produkt och det känns jättespännande. Jag tänker börja med att visa några minuter från mina hemtrakter, en liten trailer. Så vi drar igång filmen.
meter. Vad cool filmare. Här kan ni se samspelet mellan björn och hund. Kompisar. Vad var det du sa till den här älgen för något? Den där 24-taggaren hade vi följt hela dagen och det var ju också samspel mellan hund och vilt. Och vi stoppade ofta älgarna genom att locka på dem. Det var en av de samiska killarna som gjorde ett älglock. Och nu ser jag att de stannar upp och det funkar. Undrar. Men även hunden i det här fallet undrar ju vad som skedde. Så att mina produkter bygger otroligt mycket på en total upplevelse. Ingen stressjakt, utan ni ser det är en hund, det är ett vilt. Och jakt är alltid kontroversiellt. Men jag är ju uppväxt hemma i byn att överleva utan jakten så skulle ju... Och då tänker jag inte på att sälja jakt till gäster, utan jag var 3 år när jag följde pappa i ryggsäcken. Och vi sköt för att överleva, alltså köttet. Och lever med rovdjuren och lever med den här näringen att hela tiden prova att överleva i små fjällbyar. Så att väldigt mycket här, lokalproducerad mat och skapa en total upplevelse. All inclusive. Och där efter 19 år känner jag mig väldigt trygg med vad som är säljbart. Det som man är inte riktigt trygg med, det är väl att sätta pris därefter. Och bli synliggjort. Jag, när jag startade aktiebolaget, för först var det mammas enskilda och pappas enskilda firma som fick ta den här omsättningen. För är man och bor där uppe så ska man vara all konstnär. Pappa körde traktorer, han var jordbrukare, det var skogen och så vidare. Och när jag startade aktiebolaget 2008, då fick det heta Exclusive Adventure och det var väl tur att det inte hette någonting med jakt. Utan idag kommer jag visa på produkter som inte också har någonting med jakt att göra. Eller någonstans man blandar både fot och jakt. Och det är mycket det här att man ska få ett avtryck och en total upplevelse som gäst när man kommer upp till vår fantastiska natur. Nu ska jag visa er och ta med på en liten resa om min historik. Då tar vi bildspel nummer 2 där. Och kommer snabbt gå. Jag har också en militär bakgrund. Det är ofta så att man flyttar ifrån de här små byarna. För det finns inte så mycket att livnära sig på. Och någonting som låg väldigt nära, det var ju Östersund och regementet. Och var det någonting jag kunde som var född på fjället, det var att utbilda soldater. Så jag varit överlevnads- och fjällinstruktör eller expert i 14 år innan man la ner regementet i Östersund. Och hade egentligen hela försvarsmakten Sverige och även utländska förband som jag tränade i att överleva under ganska hårda förhållanden. Efter det så var jag konsult några år. Som alla militärer, ut och träna ledningsgrupper runt om i Sverige. Och det enda fritidsintresse förutom jakten och fisket jag hade, det var att träna kroppen och det var det längdåkning. För det fanns inget varmt vatten i Valkobyn, det var 14 mil till närmsta bassäng. Skridskobana fanns inte och så vidare, utan det var längdåkning. Idag har jag gjort en resa med företaget som är ganska unik tror jag, med att paketera allting. Jag bestämde mig tidigt för att jag vill ha få som upplever mycket. Därför har jag väldigt många anställda, samiska guider, mamma lagar maten, speciellt utvalda duktiga hundförare och guider. Och det här har gjort idag att
Jag har kunder ifrån hela Europa. Men det började i Sverige och sen var det Norge och sen har det spritt sig runt om. Och varför jag inte vill ha många som betalar lite mindre, det är därför att fäbodvallen och naturen tycker jag inte ska ha det hårda trycket på sig. Så jag tar inte åt med 20, 30, 40 man eller ha sådana jaktgrupper. Då blir det mer militärövning av det hela, utan jag vill ha få som upplever väldigt mycket. Och där varje gäst också känner sig sedd av oss. För vi har ju totalprodukten. Vi bjuder ju på björnkött, bara fisk kring vattnet, kring fäbodvallen. Mamma gör alla ostarna och har potatisen 50 meter från fäbodvallen och så vidare. Så allt lokalproducerat. Här är tre män som har gjort väldigt starka intryck på mig. Dels är pappa som gick bort alldeles för tidigt. Och därför också vart det väl drivkraften i att starta företaget. Och han sitter där med en liten älgoxe. Och det var här det började för mig. Fjälljakt. Ingen hund. Gå till att man upptäcker en älg på långt håll. Och sen så samspelet eller utmaningen att komma så nära som möjligt så att man kan skjuta. Jag har växt upp med mamma och pappa och en renägare. Så att mina första 10 år, det var i en lappkåta. Och fick lära mig att simma ut fiskenät för han hade ingen båt. Jag fick lära mig att skjuta när jag var 2 år gammal. När pappa höll i geväret. Och jag var 4 år gammal och då sköt den här lappgubben en mård som åt på renköttet som hängde i lappkåtan. Mitt i natten sköt han med hagelgeväret för det var en mård som tog hans kött. Och sån uppväxt fick jag. Jag tror att det var starka intryck men en fantastisk uppväxt. Där nere har vi farfar och Bertil Pettersson som vissa känner säkert som en fantastisk fotograf. Och bredvid pappa där så är det en modern renskötare. Som är den mest fantastiska guide som jag någonsin har träffat. Som lever med sina söner i byn och som jag följer året runt egentligen. Gör starka intryck på alla mina gäster. Väldigt social människa. Det här gör ju den unika delen i produkten. Det är ju att vi har myrbodarna och fäbodvallen då. Där man ser Åreskutan 10 mil söderut. Alltså sikt 10 mil. Vi tittar 4 mil in i Norge från den här platsen. Och där bor gästerna i små stugor runt omkring fäbodvallen. Här utgår vi från. Det är mitt på marken. Björnarna som ni ser på en bild är ganska nära. Där fotot är taget inifrån fäbodvallen. Och mamma har ju 30 djur då. Får, getter och kor. På lösdrift. Med stora utmaningar självklart. Både ekonomiska men även andra utmaningar. Ja, det här har vi hört förut idag. Otroligt viktigt. Titta långsiktigt på företaget. Jakten är otroligt kort period och när jag bestämde mig för 1 år sedan att jag hoppar av det här med konsultandet och nu ska jag satsa på det här med upplevelser och känner jag direkt att jakten är alldeles för kort period. Intäkter under 5-6 veckor och utgifter egentligen året runt. Så har jag sen 5-6 år tillbaka smugit in andra saker. Jag har tagit med proffsfotografer in i jaktlagen. Ni kommer få avslutning och se ett bildspel här. Som både skapar enormt fina kort, publicitet, men också tror jag andra spår i det här. Jag har också genom min bakgrund en ganska stor trygghet i att kunna skapa andra upplevelser med de möjligheter jag har. Här är nog ganska unik i Jämtland i alla fall att sticka ut hakan och
sen en 10 år tillbaka bestämt mig för hur jag ska bygga mitt varumärke och hålla stenhårt fast i det. Och det har ju skapat då policydokument, säkerhetsdokument gentemot alla gäster. Jag känner inte någon som kommer egentligen, utan alla har sin egen bakgrund. Och jag är ju då, har stor respekt för allas erfarenhet. Man har jagat i Afrika och världen runt. Men hos mig, då är jag som bestämmer. För jakt är jakt, och jag vill bevara den skatt vi har där uppe. Och då ska också det hållas inom ganska fasta ramar, tror jag. Det som är det viktigaste, det är att vi håller en väldigt hög kvalitet, som föregående talare sa också, på bemötandet till gästerna. Vi kan ha vilken produkt som helst, men den som tar emot är ändå navet i hjulet på allt vad gäller upplevelser. Jag valde tidigt min målgrupp. Men idag då så har jag både jakten, jag har också ett spår nu som växer som heter teambuilding, och ett annat spår som heter event, och där kan vi skräddarsy alla slags upplevelser. Jag utvärderar varje gäst, så när de kommer hem till sina städer, då får de utvärdera vår produkt, allt ifrån boende, mat, guidning och helhet. Den här resan får aldrig ta slut, utan det gör vi jämt med alla gäster. Och jag har en dröm om att någon gång kunna göra den här lite större basen. För idag samverkar jag med rennäringen varje dag. Jag samverkar med byns lanthandel. Och vi har en målsättning om att kunna stoppa tillbaka. Inte bara att skjuta till i form av ökad omsättning, att renskötare får jobba som guider och ha ganska bra dagsersättning, utan också att bolaget går så pass bra någon gång så att man kan stoppa undan i en fond eller någonting för överlevnad. Det är också ganska stolt över det, att lösa knutar för den svenska avundsjukan och konflikter i form av att man är långt till vänster eller långt till höger. Är en svår nöt att knäcka, och det är väl därför vi är här idag. Det är att vi möts någonstans i mitten och har en bra dialog. Och det är väl mest stolt över kanske hemma, vid att jaktledare möts, renskötseln möter andra intressen och så vidare. Det är en stor utmaning. Då tänkte jag avsluta med mitt bildspel, och det är jag väldigt stolt över att kunna visa bildspelet. Och bara för er så har Jon Henrik en jojk som jag har lagt bakom bildspelet. Så att det är ni de första som får se de här fantastiska fotona och lyssna till Jon Henriks jojk faktiskt. Ooh.
Tack så mycket Fredrik Myhr från Exclusive Adventure. Välkommen ner i panelen. Sen kommer vi ha ett litet samtal, en liten diskussion just om hur vi ska skapa hållbar och lönsam jaktturism. Nu är det Torsten Mörner från Svenska Jägarförbundet. Vi har hört det lite tidigare idag. Nu är det du som kommer med svaret på frågan. Hur utvecklar vi lönsam och hållbar jaktturism? Och om du kan hålla det på 10 minuter så är vi glada. Ja. Varsågod. Jag blev mycket glad när Ulf ringde mig och frågade om jag ville prata på det här. För jag tycker att det här hänger ihop väldigt mycket jakt, ekoturism, naturupplevelser. Och jag tycker det var ett väldigt trevligt föredrag när man pratade om det här. Jag jobbar för Svenska Jägarförbundet, ordförande där. Men jag har också haft förmånen att jaga andra delar av världen. Så jag kommer att prata lite om hur det är utomlands. Det här är finalen på en vecka i Namibia där jag sköt 2 springbockar och 1 oryx. Så det var inte lätt att krypande ta sig upp till det där djuret. Det finns inte så mycket att döljas bakom. Så att det var en verklig upplevelse. Och jag ska prata lite om jakt i Afrika till att börja med. Jag ska ta lite om vad är jaktturism. Jag ska ta lite om det globalt. Lite om ekonomin och sen i Sverige och försöka knyta ihop det. Vad är jaktturism egentligen? Jag har pratat om det och vad ger det för någonting? Ja, det är så här på ett uthålligt sätt beskattar viltstammar så att jakt är en del av den globala turismen. Och det är inte bara att jaga rakt upp och ner utan det är också att se till att vilten, naturvården, lokalbefolkningen och den berörda nationens bästa. Det här betyder väldigt mycket. I vissa områden i södra Afrika som är den del på jorden som har utvecklat jaktturismen mest så är jaktturismen den största inkomsten. Nationellt sett så är då naturturismen, det är väl inkomst nummer 2 i Sydafrika och där jaktturismen står för en väldigt stor del av det. Man har jobbat med det här internationellt och det finns ett antal publikationer som beskriver det ekonomiska värdet av det här. Och det är ju inte som någon sa att vi vill utrota djurarter utan vi vill precis som alla andra att vi ska ha en uthållig förvaltning av viltet så att det finns mycket vilt. När man är på jaktsafari eller jaktturist så tillbringar man ju i allmänhet också ett par dagar med kameran och ut och ta bilder om man vill se naturen. Man åker till Afrika kanske för att skjuta 1 djur och vara borta en vecka. Jag skulle säga att jaktturism bevarar viltet och det här är en bild på en av världens mest utrotningshotade djurarter, noshörning. Den överlever troligtvis både den svarta och den vita bara i Sydafrika och jag skulle vilja säga därför att den jagas. Det finns ett pris att jaga noshörning. Det kostar ungefär $100,000 att skjuta en noshörning. Det här är en hona med sin kalv och vi kan se hur man har försökt att förhindra den illegala jakt som finns där genom att skära av en hornet. Det lyckas inte utan de här illegala jägarna, de dödar de här i alla fall. Det var inte en bra metod. Det senaste man försöker är att spruta in gift i hornet. Man söver noshörningarna och sprutar in gift i hornet så att de inte ska gå att använda i den österländska medicinen. Men Sydafrika har idag världens starkaste population av både vit och svart noshörning. Och jag skulle vilja säga tack vare jakten till stor del. Men jakt, det finns en konflikt ibland mellan jaktturism och ekoturism och elefanten har vi i stora delar av Afrika. Elefanten är ett vackert djur men den har en tendens att förstöra den miljö den lever i, den förstör träden. I Kruger National Park så har man ungefär en bärkraft på en population på 9000 elefanter men stammen är idag över 15 000, kanske 16 000.
Man borde egentligen ta bort de här elefanterna, för de kommer att förstöra miljön. Men man vågar inte. Sydafrikanska regeringen vågar inte på grund av ekoturismen. Därför att man är rädd att turisterna kommer inte om man börjar skjuta elefanter. Där har man en svår nöt att knäcka. Ett annat djur som vi kan diskutera är lejon. Lejon är precis som vargen ett rovdjur som kan orsaka en hel del problem. Lejonet finns i nationalparken men finns också utanför. Och är naturligtvis ett problem för lokalbefolkningen. Lejonen dödar boskap. Idag är lejonen jaktbara och alltså lokalbefolkningen kan få en inkomst genom att man kommer dit och jagar dem. Men nu finns det rörelser som vill fridlysa lejonen och jag ska säga tyvärr. Gör man det så kommer det gå med lejonen som det håller på att göra med tigern. Att båda de här stora vackra rovdjuren försvinner. Därför att ingen vill ha dem om de inte är värda någonting, om de bara ställer till problem. Två sidor av myntet. Lite svårt. Jag skulle säga att jaktturism är som fisketurism. Jag tror ofta det hänger ihop väldigt mycket. Och ni som arrangerar jaktturism har säkert också fisketurism på programmet. Vi såg Fredrik att det här har olika tidpunkter på året. Och båda är ju att förvalta en naturresurs på ett uthålligt sätt. Hur ser det ut globalt? Bara något snabbt. Ja, ungefär över hela världen jagar vi. Inte borta i Australien. Nya Zeeland kan man åka och jaga hjort på. Där har man planterat in. Men Sydamerika jagar man fågel. Afrika förstås, alla bufflar. Antiloper. Big Five som då är elefant, noshörning, lejon, buffel och leopard. Kan man fortfarande få. Kostar väldigt mycket pengar. Jag kommer in på det sen. Man falkenerar i Mellanöstern. Vildsvin. Många svenskar åker till Nordafrika och jagar vildsvin. Vi har hela Europa. Ska man jaga varg så ska man troligtvis bäst göra antingen i Ryssland, Östeuropa eller i Kanada, Alaska. Där finns de största populationerna. Men det här är alltså en global rörelse. Det här är vad man jagar i Afrika. Allt, det finns mer naturligtvis. Man kan skjuta en elefant. Det finns alltså så kallade game reserves, stora anläggningar som kan vara mellan 5 och 100 000 hektar. Man har inte en känsla av att man är inne i en park. Men man måste ha en park, ofta därför att elefanter förstör grödor för lokalbefolkningen. Och det är väldigt svårt med det jordbruk i många delar av Afrika att ha elefant. De kommer in och har man ett majsfält så ser det helt borta. Ungefär 100-150 000 dollar kostar att skjuta en elefant, men det är okej. Noshörning och så vidare. Så ni kan se, det är en lång lista och det finns mycket mer. Nu snabbar jag på lite här som jag bara fick 10 minuter. Nordamerika, Alaska, björn, varg, älg. Många åker dit och gör det. Och de områden utan söder om Wyoming som vi pratar om är Wapiti, vitsvanshjort, åsnehjort, stora. Intressanta byten. Antelope, som alltså är gaffelantelope, lever på prärien från Kanada hela vägen ner till Mexiko. Coyote och så vidare. Man kan också jaga fågel i Amerika. Sydamerika har egentligen bara fågeljakt och dit åker man och skjuter många, framförallt duvor. Vi pratar om att man kan skjuta 1000 duvor och det kan vi tycka är absurt, men det finns alltså miljontals duvor där nere. Med en liten risk alltså, om man tänker på vad som hände med vandringsduvan i Amerika, att man faktiskt genom jakt utrotade den här arten. Men det är inte mycket jaktturism i Sydafrika. Jaktturism i Östeuropa. Många av de östeuropeiska länderna så har man ju jobbat med jaktturism väldigt länge och man vårdar sina stammar för stora kronhjortsstammar. Vi såg lite det här på Rewilding Europe. Stenbock finns, varg, älg, taur. Då går vi ännu längre bort i Asien, uppe i Himalaya och jagar. Vad är taur för någonting? Det är en egen ordning. Det är ett litet oxdjur skulle jag säga att det lever högt upp i Anden. Ska vi jaga vidare? England, Skottland, lite speciellt. Moripa är den grouse, alltså den ni har utanpå er famous grouse-flaska. En moripa. Mycket, mycket populär jakt i Skottland. Mycket dyr jakt. Kronhjort uppe på högländerna. Och sen andra. Och fasan är den stora jaktformen i södra England. Och jag tror man föder upp ungefär 35 miljoner fasaner per år. Och släpper ut dem för jakt. Precis som sades tidigare. Man har ju förstört så att säga, den
naturen och ersatt den med jordbrukslandskap och häckar och parker och sånt här. Man kan aldrig ha någon jaktturism där, utan det blir att släppa och skjuta. Mycket diskuterat, men man kan diskutera om det är bra eller dåligt. Lite om ekonomin. Vad ger det här för pengar? Ja, det ger olika pengar i olika delar. Men man kan säga så här att de två första sakerna, det är ju all ekoturism, all fotosafari och allt sånt där, så får man ju boendekostnader. Människor kommer dit och bor och äter och har det bra. Och sen har man kostnad för guider och de som tar en runt och visar olika saker. Till det, när man har jaktturism, kommer då avgifter för fältvilt. Och det kan vara ganska mycket, och jag ska berätta om det. Så åker jag till Afrika och jagar, så kostar det. Åker jag till Sydafrika så kostar det kanske en vecka 20 000. Plus resa 10 000. Plus de avgifter jag vill betala för att skjuta olika djur. Och det kostar olika mycket. En buffel, jag får lägga ut 50 till 100 000. En noshörning, som jag sa då, 700 000. En kudu, som nu har den bilden innan här, kan jag få kanske för 8 000. Priserna varierar lite. Zebra, lite beroende på vilken art det är. En gnu 8 000 och ett lejon 50 000. Vem får de här pengarna? Ja, jag tänkte ju säga det. Ja. Och de pengarna blir ofta så att dels så går det då till markägaren. Och det är ju en fördel med jaktturismen att markägaren faktiskt får pengar. Om jag har ett företag och bara åker ut och skådar, så får jag ju, om min granne, om Fredrik och jag bor grannar och han är ute och skådar älg på mina marker, så får ju inte jag någonting för det. Men han får det. Där är det så att jaktturismen, så får jag faktiskt som markägare. Både i Afrika och i Europa, inte i Amerika, därför där är jakträtten, där är ett helt annat system som jag inte hinner gå in på. Sen går förstås en del pengar till den professional huntern som jag har med mig, till firman som har ordnat det. Jag har en spårare och jag har ett par spårare med mig. Och sen går en del av pengarna ofta till sociala lokalbefolkningen. Framförallt när det gäller rovdjur eller när det gäller djur som orsakar problem, som kanske elefanter eller lejon eller något sånt. Så får de människor som bor i jaktområdet, de får pengar. Så att det blir något positivt för dem att det faktiskt finns elefanter eller lejon där de bor. För det innebär ju också ett problem. Och det är väl lite det som vi har idag i rovdjursdiskussionen här. Lite om Europa. Det var någon som pratade om fattiga Bulgarien här. Och att man vill utrota vargarna. Det här är från ett private hunting reserve som ligger en timme från Sofia. Och där kan ni se, det här är alltså red deer, kronhjort. Och det kostar att skjuta en riktigt stor kronhjort 19 500 euro i Europa. Det är mycket pengar för att sätta upp en sån här på vägen. Men det finns människor som har så mycket pengar som är beredda att betala. Så att ibland är det fantastiska summor. Tittar vi på rådjur, så är det för en stor bock 2 500 euro. För ett mufflon 5 000 euro. Och så varierar det då mellan en... Vildsvin kostar 2600, en stor galt kostar 2600 euro. Så att detta är troféavgiften som alltså kommer till uppe på allt annat när man är där och jagar. Så det finns mycket pengar i det här. Jaktturism i Sverige då? Ja, vi har ju redan faktiskt en hel del jaktturism. Vi har småviltsjakten i fjällen, ripjakten. Det kommer hit ungefär 30 000 jägare varje år från Europa. Huvuddelen är danskar och norrmän. Men det kommer tyskar, det kommer italienare, spanjorer, engelsmän och så vidare. En stor del av dem jagar rådjur i södra Sverige. En stor del av dem jagar älg. Och en stor del åker upp till fjällen för att jaga ripa. Som den här mannen med sin gårdensätter. Och den jakten infördes då på statens mark 1993. Och är väl den, skulle jag säga, jaktturismen som där det finns flest företag engagerade, om man ser som en bransch. Vi har rådjursjakt i södra Sverige. Vi har älgjakt med löshund. Jag ska återkomma till det här. Det är lite problem med älgjakten. Och sen har vi skrivit jakt på vildren inom citationstecken. Vi har ju inte vildren i Sverige, utan vi har i Norge. Och där har man mycket framgångsrik jaktturism på våra vildrenar. Men det har ju med samekulturen att det är tamdjur. Jag tror inte de gillar att skjuta på sina tamdjur, alltså, men man kan ju diskutera. Rent ekonomiskt sett så skulle det nog vara väldigt fördel om man hade jakt på vildren. Ett rådjur, en guldbock i Sverige, kostar 125 000.
Det är väsentligt mycket mer än vad den kostade i Bulgarien, men vi har också bland världens bästa rådjurshorn. Vi har sådana troféer på våra rådjurshorn som ingen tysk eller engelsman någonsin kan komma i närheten av. Därför är man beredd att betala sådana här stora priser. Lite konstigt för en annan som jagar året runt och inte tycker att det här är så märkvärdigt. När det gäller älgjakten så har vi problem med att vi har en allmogejakt i Sverige. Och det är så när det gäller älg som rör sig över väldigt stora områden att det är sällan jag som ensam markägare förfogar över så mycket mark så att jag har en egen älgstam att förvalta. Utan i det där jaktlaget så sitter snickan och livsmedelshandlaren och prästen och doktorn och han bilmekanikern och några till. Och alla jagar tillsammans. Det är som svensk jakt är uppbyggd. Har olika marker, har olika jaktlag som går tillsammans och jagar älgen. Om man då ska sälja älgjakt så kan det bli problem. Det är inte helt lätt att få acceptans för det. Det blir bättre, det kommer fler och fler jaktlag som tar in betalande utländska jägare som betalar en hel del. Och det är det här förstås som Fredrik gör som är det fantastiska. Det vill säga att med en hund som får leta reda på älgen så smyger sig på älgen på stånd. Samtidigt så är det här lite den diskussion när vi har varg. Och vargen innebär ju inte ett problem för antalet älgar som jag sa tidigare. Utan vargen för oss jägare är problemet här. För den här hunden den skäller och talar om vad den är. Vilket den revirhävdande vargflocken kanske inte tycker om. Det vill säga vargflocken söker upp och dödar hunden. Så att hundproblematiken är ju det som är det stora problemet för den svenska älgjägaren. Eller för den svenska jägaren som har en stövare. När det gäller varg. Och det är inte konkurrensen om födan. Kan vi ha jaktturism och rovdjur i Sverige? Nej, jag tror inte det. Jag tror att vi har för lite vargar, vi har för mycket regler. Vi har inte undantag som till exempel Estland som har en population på 200 vargar. Som i år ska skjuta 100 vargar. Men det kan man göra därför att man har en förvaltningsplan och man fick undantag när man gick med EU. Så rovdjursturism i Sverige tror jag inte kommer att fungera speciellt bra. Lodjur är ju ett annat problem för oss jägare. Och det är därför att lodjuret är dem, eftersom vi inte har en förvaltning av dem, innebär att de trycker ner rådjurstammen i botten. Så de här fina guldbockarna, även fast de är bästa kondition, så kan de faktiskt bli ett offer för ett lodjur. Så att det är svårt när enligt vår uppfattning så måste man förvalta rovdjuren tillsammans med bytesdjuren. Och det har kommit fram lite här. Och det kanske är dit vi ska komma i framtiden, en klok rovdjursförvaltning. Jag slutar där. Tack. Tack så mycket Torsten Mörner. Vi kommer att fortsätta diskutera hur vi ska ordna en lönsam och hållbar jaktturism i Sverige. Så varsågod att ta plats i panelen. Nu nästa talare upp till rakning. Då är det Kalle Thulin som är föreståndare för Centrum för vilt och fiskforskning. Vad sa du? Ja, just det. På SLU. Och vi fortsätter. Rubriken är densamma. Hur utvecklar vi en lönsam och hållbar jaktturism i Sverige? Och man får gärna vara kortfattad. Tack. Ja. Det låter bra. Forskare är alltid väldigt kortfattade. Jag kommer inte att prata om jaktturism för det första, utan jag kommer och delge er min vision för ett vildare Sverige. Och det här tog sin bakgrund i en fikarumsdiskussion uppe på SLU i Umeå för ett antal år sedan, snart 10 år sedan. Ni vet att på universiteten så kommer de flesta kloka tankarna kommer fram under fikarasten. Och vi satt och irriterade oss lite grann över den dogmatiskt negativa inställningen till introducerade arter eller artintroduktioner. Introduktioner av arter som ett redskap i förvaltning och i naturvård. Den här tanken togs vidare och år 2010 så ordnade jag tillsammans med några andra då en konferens på Kungliga Skogs- och Lantbruksakademin som hade som tema fauna restaurering. Jag har några exemplar kvar av den konferensrapporten som ni kan få sen, ni som vill ha. Om det är fler som vill ha så kan jag skicka pdf som också finns. Och det var ju ungefär i samband med att jag ordnade den här konferensen som jag fick höra talas om det här initiativet Rewilding Europe och insåg att här finns det väldigt många paralleller. Så jag var nere på den här lanseringen som var nere i Bryssel i fjol, det är 2012 nu.
I samband med det så vill jag också passa på och på för nästa konferens som jag ordnar i den 22 mars, också den på KSL. Den handlar om kaniner. Kanske något vilt för den mindre markägaren att bygga sin jaktturism på. Vi får se. Ni är välkomna i alla fall. Ja, då ska vi se. Den här har man att gå fram och tillbaka med då. Och trycker där om man vill peka. Jajamän, utmärkt. Jo, jag är då föreståndare för Centrum för vilt- och fiskforskning på Sveriges lantbruksuniversitet. Och innan jag drar igång vill jag också på att jag har börjat precis i fredags faktiskt, börjat twittra. Så är det någon som håller på med sånt så får ni gärna hänga på eller sätta igång diskussioner tillsammans med mig på den adressen som står där. Okej, så det här, jag kommer att delge min vision eller mina tankar om ett vildare Sverige, och naturligtvis har det någon mån bäring på jaktturism, men även på det vi är här för att diskutera idag, ett vildare Sverige och möjligheter även för en annan typ av vildmarksturism eller vad man vill säga. Och jag tänker börja från början, vill jag på att säga, men börja med det och slå fast det faktum att för 18 000 år sedan så fanns ingenting här förutom is. Sedan 18 000 år tillbaka så är vi alla invandrare i någon mån. Eller naturligtvis inte i någon mån, utan vi är alla invandrare hit. Det var först för 14 000 år sedan som de härliga delarna av Skåne började titta fram under istäcket. Och ungefär för 10 000 år sedan så började östra Norrland att kunna koloniseras av olika organismer. Och i det landskap som var... precis i samband med att isen drog sig tillbaka eller under den senaste istiden så hade vi det vi kallar för den pleistocena megafaunan, och det är definierat som stora däggdjur större än ungefär 45 kilo. Jag vet inte, det finns säkert många lösa definitioner. Men det man kanske tänker sig framför allt, det är mammutar och ullhåriga noshörningar och såna här jättehjortar. Och det här var betydelsefulla drivkrafter i den typen av ekosystem som fanns här. Ni ser nog också, jag tror att det är såna här hästar, såna här Przewalskis häst som springer där i bakgrunden också, precis. Men jag ska ha titeln före oss här, men det är inte riktigt sant, för vi var faktiskt med och vi var ganska betydelsefulla. Människan var en väldigt effektiv jägare, och jag tror de flesta är ganska överens om att människan, i det här fallet är det både en kromagnon och en neandertalare, hade ganska stor inverkan på den här megafaunan och faktiskt ligger bakom i mångt och mycket att den så småningom dog ut. Och när den dog ut, då fanns det ingen mat för oss. Och som ni vet så är nöden uppfinningshetens moder, säger man, va? Då måste vi alltså tänka om, och då kom vi på att man kanske kan domesticera en del av de här arterna och börja odla jorden istället som ett sätt att förse sig med resurser. Sagt och gjort. Så tar alltså människan plats och ersätter i någon mån den här stora megafaunan. Vi och våra domesticerade djur som har naturligtvis en vild bakgrund. Vi har uroxar, vildfår, vildhästar och gäss och vildsvin som stamfäder för de domesticerade djuren. Men kanske allra mest så är det vi själva som börjar driva landskapsutvecklingen genom våran hävd, genom att odla upp marken, genom att elda ved och fälla skog och röja undan ytor, svedjebränningen och allt sånt här, så är det vi som tar över rollen som motorer i landskapsutvecklingen. Så, det budskap jag vill förmedla här, det är att vi har megafauna som påverkar landskapet. Den försvinner, eller troligtvis då på grund av oss. Vi tar över och börjar bruka. Vi tar över och blir motorer i landskapsutvecklingen. Den biologiska mångfalden som är knutna till den här megafaunan, till de stora landskapspåverkande herbivorerna, byter sida, hoppar över från de här stora djuren till att börja följa oss och våra domesticerade djur. Och blir därmed knutna till det öppna jordbrukslandskapet. Under de senaste åren så har vi sett en utveckling, och det har många varit inne på här också, där lågintensivt brukande blir olönsamt. Och man börjar lägga ner jordbruk eller alternativt slå ihop enheter och få större monokulturer av odlande. Det lågintensiva odlande med lösdrift och små åkertegar och kantzoner försvinner, och därmed
plattformen för den biologiska mångfalden förlorad. Ni kommer att höra att det här har mycket bäring för mig mot biologisk mångfald. Jag ser det som det är så att säga mitt incitament för de här tankarna. Vad som händer då, det är helt enkelt att vi får en återvändsgränd för den biologiska mångfalden. Megafaunan är i stort borta. Vi rycker undan mattan för mångfalden. Ja, så vad göra? Och min tanke då, det är att vi kan låta viltet ta över igen. Att låta vilda djur i någon mån ersätta de tama. Att jobba mer aktivt med introduktioner, återintroduktioner och stödutsättningar av vilda djur. Att i någon mån försöka återskapa de förutsättningar som fanns innan vi tog över rollen som motorer i landskapsutvecklingen. Och kanske använda klövvilt, eller framförallt herbivorer egentligen. Det finns fler herbivorer än klövvilt. Som landskapsmotorer i landskapsutvecklingen. För att illustrera det här så ska jag visa den här bilden av det jag kallar för bäverslingan. Det här är så att säga en tanke på ett sånt här system där de vilda djuren blir motorer i en landskapsutveckling som är gynnsam för den biologiska mångfalden. Jag kallar den för bäverslingan. Vi tänker oss att vi har en bäverdamm. I en bäverdamm så svämmas en del av skogen över och träden dör alternativt betas ner. När underlaget för bävern för föda och bygga nya dammar och hyddor och allting försvinner så kommer den att överge den här dammen. Efter ett tag då så kommer dammen att gå sönder och området kommer att dräneras. Varvid en glänta uppstår i skogen. I den här gläntan så kommer primärarter som då till exempel gräs att växa in. Och vi kommer att få ett bra underlag för klövdjur att beta i den här gläntan. Och vi kommer att få de här öppna markerna, det här öppna landskapet som mångfalden är knuten till. Så småningom så kanske vi kommer att tänka oss att vi får en förbuskning igen. Arter koloniserar, det är det vi ser mycket i de här övergivna jordbrukslandskapen till exempel. Då. Och vi sluter cirkeln och får en bäverdamm igen. Nu är det ju så att... Det här är ju ett rovdjursseminarium så jag känner att jag var tvungen att ha med rovdjuren någonstans i alla fall. Jag känner mig pliktskyldigast att ha med dem, annars är de ganska ointressanta. De är fina att ha på sig, men annars är jag bara skoja. Jag tänkte jag skulle få vakna till lite grann. Nej då, men jag tar med en liten rovdjursinflikning här. De är, i någon mån så är de lite perifera i den här diskussionen, det måste jag säga. Men vi kan ta den diskussionen vidare sen kanske. Hur som helst, vad man kan tänka sig här är att man får en aggregering av klövdjuren på grund av rovdjuren och att man då... Vad betyder det på vanlig svenska? Att klövvilten beteendemässigt så att säga uppehåller sig eller ansluter sig i ett multipelt artsystem i det där var inget bra va? Nej. Fler rovdjur fler klövdjur på samma plats helt bra, enkelt. Tack. Ja. Ja. Hur som helst, så vad man kan tänka sig då att de blir fler på samma punkter och att då, ja precis, de klumpar ihop sig. Ja, det är det aggregering betyder. Och att de klumpar ihop sig så kommer betestrycket i det här landskapet att öka och vi får kanske ett system där det här öppna landskapet håller sig öppnare längre på grund av eller tack vare rovdjuren beroende på hur man ser det. Ja. Jag tänkte, det var ju bra att Torsten pratade innan, annars brukar du mycket göra den här poängen. Men jag tänkte göra den då. Viltarterna är ju då förutom kanske en möjlig motor i landskapsutvecklingen, även ganska viktig, även viktigt som köttresurs, åtminstone i ett land som Sverige. Ungefär 5% av det röda köttet vi äter kommer från vilt. Och vi ser att älgen är den som oavgjort bidrar med mest, men sen så ser vi andra arter här också. Då. Tillsammans så rör det sig om ungefär 15 000 ton, kan det stämma? Är jag rätt ute? Ja, det ser jag. Kolla på facit här nere. Jag vill göra den poängen här också då, att en art som till exempel dovhjort kan man då i ett sånt här system kanske tjäna pengar på flera gånger. Först kan man ta ut ett gäng stockholmare, tyskar eller vad det nu kan vara för någonting.
att till exempel skåda dovhjortar under brunsten, vilket jag inte har gjort själv, men jag tror nog är ganska spännande att göra det. Man kanske kan ta 1500 spänn per skalle. Sedan när jakten kommer igång igen så kan man ta in en jaktturist som betalar 30 000 för att skjuta. Kanske inte just den där dovhjorten, men en annan dovhjort. Eller en lite mer kapital dovhjort. Och som grädde på moset så kan man servera och sälja lunch eller middag eller vad det nu är till de här gästerna bestående av dovhjortskött också då. Och den tanken tycker jag är ganska spännande att ha med, och det är därför jag tycker det är väldigt roligt att vi har den här integrerade diskussionen mellan jaktturism, som det skulle vara en kombination med också vildmarksturism och upplevelser och allt vad det är. Och det är många som har varit inne på det spåret tidigare. Ja, och viltkött är då i min värld klimatsmart, hälsosamt och etiskt försvarbart som resurs. Jag sätter ett frågetecken där, för jag är forskare, så mycket av det här, min kanske illa dolda agenda är ju att allt det här ställer en hel del frågor som forskarna sen kan hålla på och grotta ner sig. Så att hela den här processen är väldigt spännande ur ett vetenskapligt perspektiv. Det är därför jag är med här och leker idag. Jag avslutar med det här och ställer frågan. Är de här arterna framtidens småskaliga lantbrukare? Och kan det då vara så att det här är biologisk mångfald, bra mat och regional utveckling i hållbar förening? Sug på den ni. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Nu tar vi panelen på riktigt. Alla talar hit, och så bjuder jag också in Johan Levenhaupt som Ekoturistföreningens jaktexpert. Han är också författare och skrivit en bok som heter Jaktens eldsjälar. Ja, fint där. Mm. Ja. Hur utvecklar vi en lönsam och hållbar jaktturism i Sverige? Har du någon, Johan, funkar din mick där? Hör ni mig? Ja. Okej, bra. Som jaktexpert och Ekoturistföreningen, hur känner man igen hållbar jaktturism egentligen? Ja, det är väldigt intressant här. Alltså jag har ju, jag är själv markägare på en gård i Sörmland, och jag sitter som styrelseledamot i Ekoturistföreningen och sitter med i viltförvaltningsdelegationen i Sörmland, och det är mycket jaktfrågor. Men jag har haft äran att kika lite på jaktförsäljning i jobbet som jaktskribent, som något som jag fuskar med också, lite mindre på senare år, men jag har tittat lite på en del områden och sett, och tillsammans med Staffan Wistrand här gjorde vi ett rovdjursprojekt som heter De fem stora, där det var en person vi träffade i Idaho som sa "to save wolves we have to shoot wolves", och den där har jag gått och fnula på länge. Plocka bort dåliga ambassadörer för sin art är oerhört viktigt, och ett jaktförbud till exempel i Yellowstone har betytt otroligt mycket bättre jakt runt omkring i det området. Fråga Ted Turner på Flying D Ranch som ligger intill där. Alltså han har ett upplägg som är otroligt intressant att kika på, där han också börjar titta på watching. Och jag ser nu, jag fick ett tips här i morse, så jag ringde ett samtal här i en av pauserna, och vi har en yrkesjägare söder om Södertälje som är besviken över att han får inte riktigt ekonomi i när jaktsäsongen är slut, så han har testat nu att köra lite vildsvinssafari, och det har bara satt smält till. Han har ingen möjlighet att hantera det. Nu måste han anlita folk och hjälpa honom att han gör en kombination alltså. Kombinationen, ja. Och som Fredrik har tittat på är han inser ju att okej, okay, det är kanske massor med folk som står i kö för att komma och skjuta dina björnar, men ska han kunna ha en långsiktig förvaltning av det här så måste han skjuta x antal, och är det, sen får han lägga av, blåsa av, även om jakttiden fortgår, för att annars så kommer det inte finnas någonting kvar. Man kanske får dra ner lite på antalet fält vilt, men de pengarna hämtar man igen. Det är faktiskt så att en fotograferad björn och en fotograferad älgtjur på 24 taggar kan man ju liksom skicka flera fakturer på om man inte skjuter ihjäl den första man gör när man ser den. Vad finns det för fördomar när det gäller jaktturism?
Ja, alltså man, på något sätt, jag hörde Torsten skildrar lite på ekoturism och jaktturism, och jag ser inte faktiskt ingen skillnad där, utan gör man det här rätt och har, vilket jag misstänker att Fredrik har med många andra seriösa jaktturistsäljare, att man får lägga upp en viltvårdsplan som man måste följa och en avskjutningsplan. Och när den avskjutningsplanen är fylld, då är det bara att blåsa av. Så att säga. Det är ju så vi byggde upp vår fantastiska björnstam, som faktiskt är den snabbast växande björnstammen i hela världen. Man satte in en honkvotering, och så när de x antal honorna var skjutna, då var jakten avblåst, ingen fick skjuta mera. Och på så sätt har man byggt upp en fantastisk björnstam. Ja, vad säger du om det, Fredrik Myhr? Är det någonting som låter bra? Ja, det är precis på det sättet som jag har gjort de sista 10 åren. Vårt område har idag kanske, som sagt, världens starkaste brunbjörnstam. Och vi kan ju ändå inte skjuta bort de skatter vi har i marken. Jag vill ju därför begränsa antalet jägare och sen utöka med foton och andra upplevelser. Det har varit för hårt tryck på våra kapitaloxar på älgstammen, som idag har gått drastiskt neråt. Så att, jag har ju fått igenom på 100 000 hektar nu att vi har en begränsning i antalet fällda kapitaloxar på älgen. För att det går fort att förstöra en stam, vilken art det än är, och där gäller att se långsiktigt. Är det någonting, Torsten Mörner, att man skulle ha med Jägarförbundet, att man kombinerar sitt vapen med en kamera? Jag tror att det görs redan, och jag tror att det finns en mycket positiv möjlighet till samverkan mellan ekoturism, jag skiljer inte på det, Johan, ekoturism och jaktturism. Men om vi säger att fototurism och jaktturism kan ju mycket väl komplettera varandra. Båda har intresset av att ha en så stor viltstam som möjligt. Och det är naturligtvis, ska vi ha en älgstam så ska vi ha en älgstam med stora fina oxar. Vare sig det är jägare som vill komma hit och titta, skjuta dem, eller om det är folk som vill komma och fotografera dem. Så är det mycket häftigare med en som har mycket horn i huvudet än en smal liten ko. Så tycker alla människor. Och vi har ju ett nytt älgjaktssystem. Vi jobbar för att vi har en handlingsplan när det gäller älgförvaltning för att vi ska ha en bra älgstam. Och anslut mig helt till vad Fredrik säger. Alltså det gäller att förvalta ett kapital. Det gäller att förvalta en resurs på ett uthålligt sätt. Och vi ska till exempel säga att vi ska ha minst 40% vuxna tjurar i populationen. Men vad tycker du om den moderna älgförvaltningen? Den nya älgförvaltningen som kommer tror jag blir mycket bättre, för att vi får bort de små markägarna som kunde skjuta de här stora kapitalerna och inte behövde ta ansvar för hela. Nu får vi så kallade älgskötselområden som kommer att spänna över 5, 10, 20 000 hektar. De tillsammans bildar ett älgförvaltningsområde. Då pratar vi om 50 eller 200 000 hektar. Då förvaltar man sin egen älgstam, och där kommer det sättas upp så att säga regler för hur man ska kunna beskatta älgstammen. Och det är, jag menar, det gäller ju allt vilt. Man måste veta vad man har, man måste kunna inventera, man måste veta vad man har för foderresurser, och sen så måste man göra beskattningen rätt. Då det är en uthållig förvaltning. Och det är, vi tror jag, vi är helt överens om, att det gynnar alla som är intresserade av naturen. Har vi några frågor i publiken? Jag tänkte det här kan vara läge för lite diskussioner kanske. Där har vi en fråga, en mikrofon till Janne Olsson. Jag kan inte låta bli att tänka på Skottland när du berörde det. Nu hoppar jag ut från Sverige här. Ripjakten där, eller moripan, den har ju gladan, den bruna gladan har ju fått stå tillbaka. Därför den tar ju de här ripungarna. Man har alltså skjutit bort gladarna i Skottland för att rädda ett av de 4 turistbenen som är just ripjakten. Finns det en risk att vi kan ha för en motförande situation i någon form av jakten här i Sverige om vi sätter den som en stor turistisk näring? Ja, är det till Torsten eller vem? Du menar att vi skulle börja få en rovfågelsjakt eller en
en jakt på rovdjur? Nej, vi får omsätta det. Så att det här var exemplet att man skjuter bort brungladan i Skottland, men om vi omsätter det till de djur och den jakt vi bedriver här, kan vi få en motsvarande situation där någon form av djurart kommer till korta. Alltså i Skottland har vi ju som stora delar av England ett system med väldigt stora markägare. Anställda yrkesjägare, och det har nog ibland varit så att rovdjursförföljelsen har varit hur vi ser det helt ofattbar. Jag har varit på ett engelskt gods och sett att de hade igelkottsfäller för att ta bort igelkottarna för att de åt fasanäggen. Och så kunde man tro förr i tiden, men jag tror att kunskapen i den moderna jägargenerationen är bättre, och i Skottland har man nog en liten annorlunda syn på det här idag. Men det är klart, när det kommer in väldigt mycket pengar, det kostar alltså, jag tror man får runt en 1000 lapp per moripa som man skjuter. Så blir det väldigt mycket pengar, så finns det också risk att det blir att man trampar över gränsen. Men jag tycker att, och det kan man ju säga, att du är ute och skådar örnar, och vi har ju en natur där vi tillåter att vi jagar några arter, men alla andra arter är fridlysta, och vi tittar på förvaltning, då tittar vi på älg. Det är ganska naturligt att vi ska förvalta älg, vi ska förvalta vildsvin och såna här så. Men många arter är det inte naturligt att vi förvaltar. Och då kan det vara så att en art ökar väldigt mycket och påverkar en annan art. Så att man förvaltar bara en del av naturen, inte en annan. Och steget rewilding, det är att gå helt så att vi inte förvaltar någonting. Så att det är en skala där. Johan? Jag tror att det är väldigt viktigt att göra lite som Fredrik här. Ställa rejäla krav på kunden också. För vi pratar ju ändå om levande varelser som eventuellt ska fällas. Att man kollar att de har inskjutna bössor, att de har den kompetensen. Alltså springa med någon av hundförarna upp för en fjäll kräver också att man kanske gått på gymmet några gånger innan man kommer upp. Och kombinera det med information. Och jag tror även att jag har sett nu flera markägare i Sörmland som avsätter en tredjedel av sin fastighet som de kallar för no-take-område, där man inte har någon jakt. Där viltet kan springa in och ha det lugnt ett helt år, 365 dagar. Och de kanske har områden dessutom vid sidan av där de bara jagar en gång om året. Så de djuren som klarar sig den dagen har 364 dagar i lugn och ro. Och där vill jag påstå att om man funderar på vilka jaktformer man använder och sköter det lite snyggt, kanske sänker avskjutningskraven lite, så vill jag påstå att det går att kombinera alldeles utmärkt att ha gömslen och fotografera vilt ifrån. Sen ska man inte kombinera och skjuta från samma gömslen, så att säga, utan det är ju åter det här med åtelplats och utfodringsplats. Så vi ser, förlåt mig, 10 år framåt, Johan. Hur skulle du vilja se utvecklingen just när det gäller det här, en hållbar och lönsam jaktturism? Vad är det för, tänker, 3 grejer som du vill se i framtiden? Jag tror att många, alltså det här har gått väldigt snabbt. Alltså för 20 år sedan fanns det inte så många yrkesjägare på de stora gårdarna överhuvudtaget. Och jakt såg som någonting som greven eller markägaren hade som grädde på moset pengar för att han la ner massa jobb på gården. Nu har det kommit in så pass mycket pengar i jaktförsäljning att vissa stora markägare i Sörmland, Skåne funderar både 1 och 2 gånger om de ska jaga själva med kompisarna eller sälja en jakt, för det har blivit en så pass stor intäktskälla för gården, vilket inte har varit tidigare. Så att det, och nu är det en del av de här herrarna som har skjutit av sig det värsta och börjar fatta den biologiska apparaten och börjar inse att här går det ju faktiskt att fixa en intäkt i mars när jaktsäsongen är slut, och även på sommaren, och kika på vildsvin och dovhjortar. Och vi kommer att se vildsvin här inne i stan, kanske inte i Berlins utsträckning, men vi kommer att se dem inom kort här. Det kommer att höjas en del röster. Okej, vad säger du om det, Torsten Mörner? Vildsvin på Stockholms
innerstadsgator? Ja, det är möjligt att det kommer. Jag tycker att det är viktigt att vi framöver har en adaptiv förvaltning, det vill säga, som vi pratar om hela tiden. Det vill säga att med kunskap förvalta våra viltstammar på bästa sätt. Och den kunskapen ska jägarna och viltförvaltarna ha. När det är lite av en djurart så jagar man mindre och när det finns mer. Och det gäller i hög utsträckning än de arter som vi har. Och där tycker jag att Amerika är ett föredöme när man pratar om att man har tagit bort vargen från den Protected Species Act. Därför att den finns i så stort antal. Vi har ju det problemet att vi har ett fågeldirektiv och ett art- och habitatdirektiv som skrevs ganska många år sedan. Där viltstammarna har ändrats. En del arter har ökat så mycket så att de blir problem. Men EU är en alldeles för byråkratisk och trög organisation för att man kan kunna ändra det där. Så att vi har inte en adaptiv förvaltning när det kommer till EU. Men vi har det, borde ha det. För det skulle gynna naturvården mycket bättre. Sen tror jag på vad Kalle säger här. Att vi måste ha en aktivare naturvård. Alltså introduktion av Vicent tycker jag var nog mycket spännande. Det kommer han att prata om, ja, precis. Det som han hade en liten bild där. Så, ja, men vi är på något sätt i det här att vi ska inte göra någonting. Vi får inte påverka någonting. Om en djurart vandrar in själv, då är det helt okej. Okay. Men vi människor har slutat att så att säga, till ett visst stadium förvalta naturen. Och där tycker jag vi kan vara lite tuffare. Vi har en fråga från publiken. Varsågod. Jag har en fråga till dig, Torsten. Du fick ju kort tid för ditt föredrag. Du lyfter fram Afrika som ett bra exempel och lejonets värde att det går tillbaka till lokalbefolkningen, de fällavgifter som var ganska ansenliga. Tror du att, och sen så nämnde du bara i förbifarten att du tror inte att rovdjursjaktturism har någon större framtid i Sverige. Du hade ingen tid att utveckla det. Men jag är lite nyfiken på den frågan. Tror du att eller varför skulle det inte kunna finnas en sån potential i rovdjursjaktturism i norra Europa som man har sett effekter av i Afrika? Allra helst med tanke på att de som du företräder ger uttryck för i olika sammanhang, att till exempel vargjakt är en ganska trist och uppifrån styrd historia som man inte är så där jättesugen på att delta i alla gånger. Jag tror en stor skillnad är markområden. Vi pratar om Afrika, då pratar vi alltså om ett område som kanske är 10 000 hektar, kanske 50 eller 100 000 hektar med en markägare. Så att det är någon som ger tillstånd till det här. Är vi i Alaska eller är vi i Ryssland så är vi stora områden där vi har jakträtten över ett stort område. Jagar vi varg i Sverige så har vi i Dalarna på 1000 hektar 500 markägare minst. Alltså vi har inte de förutsättningarna, så jag tror, och det lilla antalet vargar, dessutom så tror jag inte EU, alltså att vi skulle ha, jag tror inte det är tillåtet enligt art- och habitatdirektivet att så att säga sälja jakt på de här djuren, utan det är skyddsjakt, då får man tjäna pengar på det. Så det finns en massa formella hinder. Det enda man egentligen skulle kunna tänka sig, tror jag, det är återjakt på björn. Det skulle jag kunna tänka mig, för då skulle jag alltså kunna sätta en jägare i en koja och sen så skjuta björnen när den kommer ut på åtel. Men det har vi ju tillfälligt stopp för på grund, och det håller man ju på att forska om det går. När det gäller lodjur, när det gäller varg och även kanske när det gäller järv, så tror jag att det är svårt att lösa. Men det är möjligt att det går att lösa. Men jag tror att art- och habitatdirektivet sätter hinder för det. En fråga till. Berätta gärna vad du heter. Ja, hej, jag heter Leif Andersson och jag jobbar på en jakttidning. Jag skulle vilja fråga Fredrik här. Du beskrev ju här, jag såg ni jagar med lösund. Du berättade ni samarbetar med samerna, men ni hade inte varg. Hur skulle det bli för er om ni fick varg? Lösundsjakten är ju oerhört svår att bedriva med varg i markerna. Och samernas rennäring går inte bra ihop med varg. Ja, kort sagt, det finns en motsättning här med varg, eller jaktturism och varg. Och det ser vi ju väldigt påtagligt i det mellansvenska vargbältet idag. Va? Där människor har jätteproblem. Skulle du kunna fortsätta med er verksamhet om du fick mycket varg i marken? Ja, svårt att svara på. Jag vill helst inte svara på det, men i och med att jag inte kan viltet och den problematik som har varit och är. Men vi lever ju med en otrolig björnstam och även lodjur då, som tar enormt mycket renkalvar och även mammas djur, björnarna. Men
på något sätt så, även fast jag är en biten jägare och säljer jakt, så på något sätt så måste man ju kunna leva med viltet. Sen tror jag vargfrågan har, den är svårare än vad jag har upplevt med lo och björn hemma. Men väldigt många fårbönder har ju lagt av på norska gränsen och även då mammas vänner med lösdrift då, när det kommer in slagbjörn som lever på att ta just tamboskap och renar. Men vargfrågan, den jag kan inte uttala mig. En ny fråga i publiken. Där har vi dig, Staffan Widstrand. Hallå. Ja. Hej allihopa, Staffan heter jag. Och jag jobbar bland annat med det här Rewilding Europe-initiativet. Och jag tycker att det är hemskt kul att den här församlingen träffas just på det här sättet och nu har börjat prata både turism, wildlife, wildlife watching och jaktturism. Jag är en sån människa som jag gillar vilt helt enkelt, både jaktbart vilt och sånt som inte är jaktbart. Jag gillar vilda djur och det är väldigt många människor som gör det runt om i världen, allt fler. Det gör att jag vill gärna se fler av dem i landskapet. Och jag kan se här, när man tänker på en av de saker som Derek sa här i morse. Han visade en siffra på hur mycket jaktturism det var runt Yellowstone-området. Sen visade han hur mycket wildlife watching det var runt Yellowstone-området. Och de där var ju kul i relation till varandra. Intressant att se, en helvetes massa pengar helt enkelt i bägge lådorna. Olika mycket, kanske på olika platser. Men det är verkligen intressant det var när man lägger ihop de där två. Där får man någon slags kvitto på vad vilt är värt ur ett turismindustri, försörjning, jobb, synpunkt. Alltså både jakten och viltskådningen. Och sen är ju då frågan, hur ska det kunna gå till och var ska det gå till och vem ska styra och vem ska tjäna pengarna och hur går det med markägarnas intressen och så vidare. Allt det där, men det är inne på möjlighetsavdelningen, det är ju inte på svårighetsavdelningen. Och därför tycker jag den här diskussionen är hemskt intressant. Har du en fråga? Jag skulle vilja fråga Torsten om Jägarförbundet har ju varit lite darrande tycker jag med hela turismsatsningen just på grund av kanske historien bakåt. Att man inte har varit odelat positiv till jaktturism som sådant. Nu ser jag att det har börjat hända, att det börjar rulla framåt. Jag skulle fråga dig om ni skulle vilja samarbeta med Ekoturismföreningen mycket tajtare framöver i att utveckla svensk jaktturism. Det är den första frågan. Och den andra frågan är, skulle ni också vara intresserade av att jobba tillsammans med Rewilding Europe-gänget? För att här finns också en lång rad tänkbara synergieffekter. Just från det som också Derek visade, att där det finns massor med wildlife watching, det vill säga runt det här skyddade icke-jakt, området där man inte jagar. Där, precis runt omkring det området, så är det extra mycket jaktturism av en händelse. Kanske av samma händelse som att det är extra mycket industrifiske runt precis längs kanterna på de områden där man inte får fiska industriellt. Att det finns kanske till och med en koppling, ett uppenbart gemensamt intresse att få upp viltstammar. Så att, vill ni jobba med Ekoturismföreningen framöver? För det, Ekoturismföreningen tror jag väldigt gärna skulle vilja det. Och vill ni jobba med Rewilding Europe-gänget? Både på svensk, alltså. Både på svensk och europeisk nivå. Jag vet ju att Rewilding Europe-initiativet är väldigt intresserad av att samarbeta just med de jaktliga intressena. Vågar du säga nej? Ja, det vågar jag. Fast jag utvecklar det förstås. Jo, jag ska säga först när det gäller inställning till jaktturism så tror jag det är lite en generationsfråga. Vi har en allmogejakt i Sverige och har haft det. Jag tror att den äldre generationen så jagade man på sina hemmamarker med sina grannar och sånt och man sålde inte jakt. Det var som jakten var. Vi har 30 000 utländska jägare varje år i Sverige. Det tycker jag talar om för att det ändrar sig. Det ökar, nu är det mycket ripjakten i fjällen. Va? Så det går upp och ner beroende på hur mycket riper det finns och så vidare. Jag tror att jaktturism är här för att stanna. Jag tror att allt fler markägare ser, och det är allt fler jaktföretag, alltså gårdar eller bolag som skapar jaktbolag för att sälja jaktturism. Va? Jag tror att det långsamt så kommer det öka. Och Jägarförbundet är med i den processen och vi är även europeiskt, på europeisk nivå så jobbar man på det här och internationell nivå.
Så att jaktturism, ja, vi tycker att det är värt att utveckla och det, du ska gärna prata. När det gäller rewilding så kan jag säga att om man tar ett område på 200 000 hektar och undantar jakt så kommer det antagligen finnas en och annan markägare på den marken som är jägare och medlem i Svenska Jägareförbundet. Så att den är lite svårare. Därför att man inför ett jaktförbud på 200 000 hektar. Och det kan vi se när vi har diskussionerna när det gäller nationalparker. Och det är faktiskt så att den senaste nationalparken vi hade som bildades i Koster så finns det idag en begränsad jakt. Och jag tror att man har sett jag tycker inte det här konceptet är bra, men man ska inte vara så helt dogmatisk att man ska stänga allting och bara allt ska vara vilt. Därför jag tror inte på att naturen sköter sig själv jättebra. Utan för ingenting är opåverkat av människorna idag, utan vi måste ha ett litet finger med i spelet. Och där kan ingå till exempel förvaltning av vissa djurarter. Får vi ett sånt här rewilding i Sverige och vi får en hård vinter så kommer vi ha en stor del, 30-40% av rådjurspopulationen svälter ihjäl, vildsvinen svälter ihjäl, dovhjortarna svälter ihjäl och så vidare. Och det är någonting som samhället idag har en annan syn på än vad man hade för 50 år sedan. Så det var inte ett rungande ja, helt enkelt? Som tycker att det är jobbigt, och många människor tycker inte om det. Så det är Tveksam. Okej, Talle Thulin, där en kort fråga där. Jag ville bara göra den poängen att de rikaste viltstammarna vi har i Sverige idag, de har vi också i de områden där vi bedriver den mest intensiva viltförvaltningen. Nämligen ett par timmar söder härom, nere i Sörmland och nere i delar av Skåne. Det är där vi har en intensiv viltförvaltning som vi också har väldigt rika viltstammar. Så jag tror... Diversitet. Ja, och diversitet i dem också naturligtvis. Så jag tror definitivt att det finns ett ömsesidigt utbyte. Och jag tror inte egentligen på Yellowstone-tanken. Jag tror den uppriktigt sagt är lite död som koncept. Ett stort avlyst geografiskt område. Jag tror mer på Kosterhavets nationalpark där man har integrerat småskaligt fiske, bevarande, alternativt nyttjande ekoturism. Jag tror att för att Rewilding Europe ska lyckas så tror jag att alla ska med. Jag snor helt fräckt sossarnas gamla devis. Alla ska med. Okej, vi har en fråga från publiken. Jag heter Tom Arndon från Världsnaturfonden. Jag har en fråga till Torsten. Jag tror att du har missuppfattat om EUs lagstiftningen en hel del. Utblås, kan jag säga. Det gäller med att säga att så länge gynnsam bevarandestatus, då kan du börja en jakt. Du säger skyddsjakt. Det gäller ett par år till så lovar vi, har vi gynnsam bevarandestatus på varg. Sen kan man ha en jakt på varg, på ganska stor. Så jag tror det finns en potential för jaktturism här i Sverige. Vi kan ganska många fler rovdjur, men jag vet att jägarförbundet vill ju inte ha mer än 150 varg i Sverige. Så att det är svårt att förklara det, tror jag. Jag håller inte med Tom därför att vi har diskuterat att flytta vissa djurarter mellan de olika annexen i bilagorna, alltså i direktiven, vilket EU är väldigt mycket emot. Och det är konstiga är till exempel med vargen, beroende på vilket status landet har när det gick med i EU, att i en del länder är det okej att jaga varg, men grannlandet får inte jaga varg när de egentligen har samma vargpopulation. Och där borde man, och det pågår ju nu en diskussion, och jag sitter själv med en grupp som just tittar, eftersom det börjar en process med att om man skulle revidera art- och habitatdirektiven eller i alla fall bilagorna, vilka arter som finns där. Och jag menar, det finns några absurda exempel som mellanskarven, som när fågeldirektivet kom till var en ganska sällsynt fågel i Europa, men idag finns det väl närmare 2 miljoner, eller om det är 1,6 miljoner skarvar som knappast är skyddad, men som man inte får ha allmän jakt på, därför att man inte kan flytta från en bilaga till en annan. Jag tror att vi behöver vara mer adaptiva där och mer titta på. Jag tror inte att det skulle vara något problem att ta den diskussionen. Alltså för en del djurarter ökar och andra minskar. Och man ska alltid kunna anpassa jakten på olika arter efter hur mycket det finns och hur status ser ut för den djurarten. Klockan springer iväg. Vi har mycket. Fredrik Myhr, vi hade en kommentar. Ja, ett litet inlägg här. Jag hoppas att besluten kommer väldigt nära oss som lever med problemet. Och nu har det blivit en förenkling och en förtydligande från Naturvårdsverket till Länsstyrelsen. Och jag jobbar ju väldigt tajt med Länsstyrelsen i och med att vi renäringen och vi skjuter rovdjur och så vidare. Och har en väldigt bra dialog. Så där hoppas jag att det sker en utveckling med att vi som lever
ute i bygden, ute i skogen, ute på fjället på något sätt kan vara med och ha dialogen och bestämma med beslutande myndigheter. Och jag vill kort berätta om en sak som hände oss i höstas. Jag och en kompis fick skjuta en björn i självförsvar. Ni kanske läste det i Expressen och Aftonbladet. Miljöåklagaren la ner fallet i torsdags. Och mammas granne vart uppäten av en björn 2007 mitt inne i Valsjöbyn. Det enda kända fallet där en björn utan påverkan av jakt äter upp en människa i Sverige. Så vi lever med ju fler individer där, precis som i samhället, ju fler individer hos de här viltet kommer vi också ha som går utanför gränsen. Och den här honan vi fick skjuta självförsvar nu då, jättetrist på alla sätt och vis, men då nära att den här killen strök mig också. Innebar att jag har utvecklat ett nytt ben i mitt bolag. Så nu kommer jag en ambulerande björnskjutbana där jag har tagit kort på levande björnar, och de lever fortfarande. Tagit kort på dem och så har jag gjort plastfigurer av dem, och sen kommer björnar genom skogen. Fantastiskt bra för hela jägarkåren. Jag har så pass många händelser så jag tar med mig det till den här uppkomna situationbanan för jägarkåren, men även andra. Så att nu kan man skjuta på plastbjörnar hos mig. Och det är faktiskt roligt att höra att jägarkunder har sagt att bara det gör det intressant att komma upp till dig genom att skjuta på plastbjörn faktiskt. Spännande. Mm. Ja, Ulf Lovén. Pass på att ställa en fråga själv här. Om man utvecklar jakturism mer ut i Sverige, finns det skäl att tro att det blir någon form av konkurrens mellan de kommersiella företagen, typ Fredriks, och den lokala folkjakten? Eller är det mer så att om det är lokalt etablerade företag så kommer det ses positivt som inkomst och jobb? Är det till Fredrik? Ja, vem som helst i panelen kan hugga in på den. Hos mig tror jag lite enklare i och med att jag bestämt mig för att dela med mig utav omsättning och vinster till de som är helt beroende av det. Samebyn, lanthandeln, taxinäringen i byn och så vidare. Gör man inte det, då tror jag att det blir svårt i de små byarna. Jag tror att det finns det bara rika viltstammar, så tror jag inte det blir någon större konkurrens. Men jag tror att man, precis som Fredrik, måste ha väldigt noga koll på vilka jägare som kommer och hur det bedrivs. Och det har ju till exempel varit en av Svenska Jägareförbundets stora saker som jag har drivit, där vi definitivt inte är överens med regeringen, och det är fjälljakten, där vi på ett okontrollerat sätt bara släpper ut utlänningar i vår natur. Och där tycker vi att ska man komma hit och jaga i Sverige, så antingen ska man vara inbjuden av en svensk som har jakträtt här och kan det, eller så ska man anlita ett guideföretag eller en guide. Så att då sker jakten på ett kontrollerat sätt. Men att det finns ju klart vilt i Sverige, våra viltstammar ökar, så att jag tror att det är långt till dess att det börjar stå en negativ konkurrens eller en tråkig konkurrens, utan jag tror att det finns plats för många fler företag som kan jobba med det här. Ja, jakträtten är också ganska noga reglerad. Jag menar, har du ett jaktlag som man delar på kostnader och resurser, så tar man in jaktturister där till exempel, så är det någonting som ska tillfalla allihopa. Medan om du är en stor enskild markägare till exempel, då gör du ju så att säga som du vill om du har kvar, inte har arrenderat ut jakträtten. Så att jag tror i sådana fall, om man nu vill diskutera problem, så kan man nog snarare fundera över när man kommer till skådning och att nyttja andras marker för att skåda vilt, som egentligen den allemansrättsdiskussionen, där den kommer in. Det tror jag. Sen kan ju folk alltid inom jakten bli osams. Det får bli de sista orden just i den här debatten, som kan fortsätta strax när vi får kaffe. Men först vill jag applådera er för att ni kom här. Tack så mycket.